höjdpunkterna från den här matchen. Och vi börjar, vi gör det med ledningsmålet för hemmalaget. Detta inprickat av hemmalaget Stefan Silva, nummer 22. Håll koll på honom, för här dyker han upp och placerar väldigt behärskat in 1-0-målet. Detta är den första halvleken, det var väl i den 8:e minuten ett väldigt tidigt mål för hemmalaget. Sen då i den andra halvlek, en händelse som blev väldigt matchavgörande. Detta efter att Robin Tranberg satt dobben rakt in i Jonas Lantto. Det är en väldigt huvudlös tackling och det röda kortet upp. Vilket betyder att Tranberg fick lämna matchen i sin första hemmamatch i Allsvenskan för Sundsvall. Sen då, möjligheter framåt när Lantto serverade. Anders Båth placerade behärskat in 1-1 och detta i den andra halvleken. Och det skulle komma mer från Gävle. Detta efter det här inlägget. Inlägget kom från Johan Bertilsson med sitt andra assist för säsongen. Och han hittade fram till Dio Williams som väldigt snyggt nickade in det som blev segermålet för Gävle, nämligen fram till 2-1. Och där har vi slutresultatet, även om den sista möjligheten kommer för Sundsvall. Och detta efter nicken från Danielsson. Detta i riktiga slutskedet av den här matchen. Vi konstaterar i alla fall att Gävle vann matchen och